Hej! Jag, Danny och Sissi, vi är våra egna största kritiker. Och du som kollar på det här kanske kan känna igen dig. Att man ibland känner att man inte räcker till, att man är kass eller bara rent av dålig. Vi ska göra en övning tillsammans där vi ska lära känna vår inre kritiker och vår inre kompis. Så det blir lättare att ta fram den här inre kompisen när det väl behövs. Du är ingen bra Du är pinsam, du är osmart, Du är konstig. helt orelevant. Du är pinsam, Du kan inte sjunga. du är osmart, du bryr sig. är konstig. Du är fan sämst. Börja. Jag börjar. Du är inte bra längre. Du är pinsam. Ingen bryr sig. Du sjunger inte så bra. Mörkt. Igår så var jag på min gamla gymnasieskola och skulle sjunga en låt. Så fort de ropade upp mig, det var som att hjärtat hoppade ur min bröstkorg. Jag bara, vad fan är det här? Jag blir inte nervös längre på det sättet. Men det bara kickar igång någonting. Jag bara, men du, den här låten kan du sjunga när du sover. Vad håller du på med? Men det var som att, nu gäller det. Nu, och jag bara, lugn, nu gäller det. Och så jag kände inte att jag var inte närvarande alls på scen. För att jag bråkade med mitt huvud. Jag var någon helt annanstans. Och jag känner mig då som att jag inte har kontroll på mig själv. Som att jag inte vet liksom, vem jag är där för, vad sysslar jag med. Och den infinner sig väldigt ofta. Och det är jobbigt. Men så här. När du säger till mig så här, du sjunger inte bra. Jag tror det är bara du som tänker så. Ja. På samma sätt som jag säger, ingen bryr sig. Det är bara jag som tänker så. Men sen var det någonting du sa. Det här liksom att så här, ska jag släppa? Okej, nu kommer en tanke. Ska jag... Lyssna Att på du fokuserar nu, för fan. Ska jag lyssna på den eller skita i den och bara göra? Bara vara. Men det är ju någonting som också är att man har ju ett kontrollbehov, tror jag. Om man är sin egna show. Förstår du hur jag menar? Ja, 100%. Så där kunde jag, om det var så du menade, så kunde jag förstå det väldigt väl. Min karriär som har skapat mig och gett mig den plattform jag står på. Jag älskar den, men det är också det som gör mig olyckligast i livet. Vem fan tror du att du är? Du är osmart. Sämst. Det kunde varit jag. Vad menar du med det kunde varit jag? Det kunde varit jag grundar sig i den här rädslan av att man imorgon inte har en karriär kvar. Jag värderar mig själv efter hur det går. Ja, precis. Vilket jag tror är min bästa vän och största fiende. Jag vill inte vara missnöjd och arg på mig själv eller bli... Alltså det resultatet speglar mitt mående. Och jag tror att det är jättefarligt. Om inte jag presterar, då tycker jag mindre om mig själv. För att jag kunde gjort det bättre. Då blir jag arg på mig själv. Och har en konstant dialog med mig själv om varför gjorde jag inte det här? Varför gick jag inte och la mig tidigare så jag kunde vara piggare på mig? Alltså, det kan vara så enkelt att jag drar ett skämt som inte flyger. Och helt plötsligt så tänker jag, okej, ska jag börja jobba på 3, Telia eller Telenor? För att min karriär är slut. Alltså det är den nivån av katastrof. Även fast det är en sån liten skitgrej. Och även när det har varit så här större tabbar och misstag. Och då blir det ju ännu värre. Och då blir det ännu större. Och man bara blåser upp det. Vilket land ska jag flytta till? Alltså vart drar jag? Det är konstant krishantering, är vad det är. Det är konstant fucking krishantering. Det är nästan så, om inte jag är den bästa versionen av mig själv, då dör jag. Det är på den nivån av liksom, nivån man piskar sig själv på.
Alltså jag är mitt största fan och min största kritiker samtidigt. Du är konstig. Vad tänkte du med det? Då tänkte jag... Nej, men det har jag fått höra hela min uppväxt faktiskt. Nej, men du är lite konstig. Konstig. Okej. Jag fattar inte, men... Ja, du är lite konstig. Ja, lite konstig. Hon är lite konstig, hon. Är det ingen vidareutveckling på det? Nej, det är mer att jag... Let it sit with you. Ja, nej, men det är väl mer det där att jag har liksom varit mig själv. När man först ser mig så tror man att jag kanske är på ett sätt och sen så visar det sig att jag kanske är på ett annat sätt. Och då blir det sådär lite förvirrande för människor i den liksom vanliga världen. På något vis den lite mer fyrkantiga. Där har jag upplevt ofta att jag inte riktigt passar in. Där upplevs jag som konstig. Och jag avskyr att behöva skådespela som mig själv. Men i vissa sammanhang har jag liksom fått göra det lite grann för att här finns det inte utrymme för den här konstiga biten. Om du förstår. Det är det värsta jag vet. Jag tycker egentligen om den här konstiga biten. För det är ju jag. Då säger jag att du är inte pinsam, du är underbar och bjussig. Du är inte osmart, du är intressant. Du är inte konstig, du är originell. Det kändes så här lättare att säga på något vis. Eller att ändra om det. Jag såg den här kompisen väldigt tydligt och höll inte alls med. Du behöver inte bry dig om vad andra tycker och tänker. Egentligen. Och det enda du behöver är att ha dig själv. Och du duger så bra precis som du är. Det som jag skrev, det är liksom det är min mammas ord. Jag hör ju henne. Hon är mitt största fan och min lilla skyddsängel liksom. Men det blir ju också nästan så här bara floskler som åker omkring och blir nästan tomma. De tar inte på mig på samma sätt som skärpte. Kanske inte så snällt. På vem fan tror du att du är? Du är bäst på det du gör. För det tror jag mina närmsta kompisar hade sagt till mig. När jag hade ifrågasatt mig själv. De var, är du dum eller? Du är bäst på det du gör. Käften. Så här, typ om jag har en dålig dag och går med sådana katastroftankar att så ingen bryr sig eller vad fan det tror jag att jag är. Och kan jag gå promenad med en polare och bara prata om det här och då känns allt bättre. Så jag tror ju ändå på det någonstans. Hoppas jag. Det är en sån jävla transportsträcka bara. Som jag hade kunnat leva utan. Som är liksom härifrån till att jag inser att jag har mina kompisar som alltid finns där för mig oavsett vad. Oavsett vad jag gör i mitt liv, så länge jag tycker det är kul, så kommer jag göra allt i min makt för att vara bra på det. Och det borde räcka. Alltså, det är bara den här transportsträckan fylld av panik och stress och ångest och allt vad det är. Som man hade kunnat leva utan typ. Alltså det ska ju inte vara mörkt. Jag vet inte. Du fick de här jobbiga tankarna igen, men det är okej. Du är inte ensam. Eller något sånt. Fint. Du är rädd för att misslyckas, men det är okej att känna så.
Alltså, jag är fascinerad av att så här, jag borde vara bättre kompis med mig själv. För att jag är hård mot mig själv. Jag är också väldigt snäll mot mig själv. Och det känns som att den dialogen jag har med mina polare när jag har en dålig dag, den borde jag kunna ha med mig själv också. Jag borde kunna ta den promenaden själv. Den här transportsträckan borde inte vara så jävla lång. Och sen så här, jag vet att min psykolog sa till mig, hon bara, alla de här hemska tankarna du tänker. Hon bara, hur många av dem har hänt på riktigt? Och jag bara, ingen. Hon bara, exakt. Det är mycket jag tänker att man tar med sig som man kanske kommer att tänka på, tror jag. Jag tänker på att jag aldrig har sett på mig själv som min egen kompis. Jag har nog mer sett på mig själv som min egen chef. Alltså jag har en helt annan relation till mig själv än vad man kanske borde ha. Strukturera i organisationen. Ja, exakt. Jag ska gå till HR och ta ett snack. Det är en bra tanke. Ja. Du då? Att ha suttit så här får mig också inse att jag är ganska så här, hård och rationell mot mig själv. Och bara så här, jag älskar mig själv otroligt mycket. Och jag respekterar mig själv. Men kanske inte så mycket som jag önskar att jag gjorde. Och jag vill nog också bli en bättre kompis till mig själv. Jag märker att mitt sätt som jag pratar med mig själv är väldigt, det är hårt. Det är hårda färger, det är hårda liksom ord. Det finns inget mjukt. Och det gör mig lite orolig, för jag tänker om en dag ska bli farsa. Och relationen jag har med mig själv kommer förmodligen färga relationen jag har med mina barn. Och i en hård och liksom prestationsdriven person till mig själv så kommer jag nog behandla mina barn på samma sätt. Och det tror jag inte är någonting de vill uppleva. Ingen vill uppleva det. Att vara bästa versionen av sig själv, det handlar väl kanske om att också våga vara sig själv fullt ut. Och det kommer jag nog jobba med hela livet. Men det är väl det att ta med, liksom, att vända alla de här liksom, negativa tankarna till faktiskt liksom, att vara pinsam. Det är ju så här, det är inte så dåligt. Liksom. Vad är ens pinsam? Ja, men det är ju... det är ju bjussigt. Ja, just det. Han släpper en liten prutt liksom. Det skapar ju glädje. Att försöka så här, vända på saker, att uppleva som osmart. Det är ganska modigt. Man kanske vågar säga saker som ingen annan vågar säga. Eller så här konstig. Det är ju att våga vara sig själv liksom. Jag tror första gången jag blev glad och lättad över att jag hörde att någon annan hade samma tankar som jag. Jag bodde i Los Angeles och hängde med en producent som heter Red One. Och han berättade att J.Lo ringer honom hela tiden och är skitstressad över låtarna. Att vara relevant. Att hon inte känner att hon har den fetaste singeln. Och jag bara... Det är J.Lo vi snackar om, för fan. Hon är good, hon är klar. Men samtidigt föll polletten ner. Jag bara, shit, hon känner också så. Vad skönt. Och samtidigt ångest direkt. Jag bara, aha, det betyder att jag alltid kommer känna så. Och så var det är som att jag fick helt plötsligt så här, du kommer alltid känna så. Och alla känner så. Så det var både hemskt och skönt samtidigt. Och det är lite det jag känner med er också här. Samma sak att helt olika liv, olika saker gör vi. Men vi känner liknande känslor. Och det får mig att känna mig mindre ensam. Jag tror inte det finns någon så här perfekt version. Alltså jag tror inte man skulle kunna, så här, om man skulle fråga er så här, om allt är perfekt, hur ser det ut? Det kan inte vara det, för det kommer aldrig vara perfekt. Och jag tror man måste bli kompis lite med den tanken också. Det är lite så här som den grejen som du säger med att så här, men till och med hon känner att hon kan vara irrelevant allt här. Och det finns ju som sagt något, då blir det ju skönt, för då är det ju mänskligt. Och då kan det så här, det betyder att den jag ser upp till mest av alla,
har förmodligen liknande problem som jag har. Precis. Och det är också som du säger hemskt. Men då är det bara att lära sig leva med det. Man kan inte springa ifrån det. Det finns ingen mening att ett flyktbeteende. Om jag ändå inte kan fly från de här problemen. För de kommer alltid vara där. Oavsett om jag är J-Lo eller vem jag nu är. Det är intressant tycker jag. Man är ju den man är. Och de här yttre grejerna får liksom ta plats så man kan njuta av det. Men sen måste man tillbaka och börja jobba med sig själv. Så att det går ju inte att resa ifrån sig själv. Tack för att ni lyssnade på mig. Och tack för att jag fick chansen att lyssna på er. Och tack för att ni följde oss. Och i situationer när din inre kritiker vaknar till liv så kanske det kan hjälpa till att tänka att vad hade din inre kompis sagt? Forskning visar att dela med sig och prata med andra får oss att må bättre. Man känner sig sedd, hörd och förstådd. Och jag hoppas att ni genom att ha lyssnat på våra historier och situationer kanske hittar er egna inre kompis. Och alla vi förtjänar lite mer självmedkänsla, eller hur? Vi ses. Ta hand om dig. Någonstans känner någon precis som du. Just nu.